Hej allesammans och välkommen till den första videon den här veckan. Det är måndag och den här veckan pratar vi bara hudvård på min kanal. Idag kör jag den första alltså av 5 videor där vi bara pratar om hudvård. Och idag ska vi prata om hudvård för nybörjare. Jag får ganska mycket frågor om hur man ska börja, vad man ska använda, vad har jag för hudtyp, allt sånt där. Och jag tänkte att idag så gör jag en liten guide som ni kan dela med er till vänner, nära och kära eller alla som helt enkelt vill börja med lite hudvård. Så det här är alltså hudvård för en nybörjare och jag kommer prata om de 5 viktigaste stegen i hudvårdsrutin och varför du måste använda dem. Och vill ni ha en, liksom, en fortsättning på det här där vi går in lite djupare på hudvård, så let me know. Den här veckan kommer vi dyka in i mitt badrumsskåp. Vi kommer göra hudvårdsrutiner, jag kommer göra massa roligt. Så jag hoppas ni är taggade på att se vad som komma skall. Hörrni, om ni vill vinna detta fullspäckade hudvårdskit, så var aktiv på denna video och kommande video under den här hudvårdsveckan. Kommer välja en vinnare från kommentarsfältet från alla 5 videor denna vecka. Så hoppas ni är taggade på denna hudvårdsvecka och denna fina lilla vinst. Och så hoppas jag såklart att du vinner. Okej, så jag tycker helt enkelt att vi kör igång med hudtyper och det finns några olika. Det finns torr, det finns oljig, det finns normal och det finns kombination. Och mitt bästa tips för att ta reda på vilken typ av hudtyp du är att helt enkelt titta och analysera din hud. Det finns såklart andra hudtyper lite beroende på hur djupt du vill gå, men jag tänker att vi börjar med basics. Tvätta ditt ansikte en kväll innan du går och lägger dig med en tvål av något slag, inte en vanlig tvål som du använder till kroppen eller så, utan någon typ av rengöring till ansiktet. Gärna ganska snäll så att du inte överstrippar huden. Och gå och lägg dig och sen när du vaknar så ställer du dig vid spegeln och tittar på din hud. Är du väldigt väldigt torr, stramade, gör det ont, flagnar någonstans, har du torra partier? Är du jätteoljig i T-zonen till exempel, på näsan, i pannan och så vidare för att ta reda på vad det är. Om du är väldigt väldigt torr så tenderar det på att din hud inte tillverkar så mycket egna oljor, vilket gör att du kan flagna i ansiktet, du kan ha torra partier, du kan känna dig stram, det är obekvämt, smink sitter sällan fint på huden och så vidare. Du kan vara väldigt oljig, där smink luckras upp väldigt fort på grund av att du blir oljig. Du kan vara oljig så här, du kan vara oljig bara i din T-zon och torr i resten, det är vad vi kallar kombination. Eller så kan du vara det drömläget, eller vad vi ska säga, som vi hela tiden strävar efter, och det är alltså normal. En normal hudtyp är inte speciellt stram, den är inte speciellt oljig, den kan vara lite oljig om det till exempel är varmt ute eller du vet sådär. Du har inte heller jättemycket problem med att du flagnar ofta eller får mycket finnar etc. Utan huden är ganska mycket i balans. Och det är hela tiden det som vi strävar efter. Du kan också ha känslig hudtyp, vill jag bara poängtera, där du har en tendens att vara känslig mot väldigt mycket. Och det har jag bland annat. Jag vill säga att jag är torr, lite känslig, men mer normal nu för tiden efter att jag har lärt mig vad min hud tycker om och inte tycker om. Så det går att balansera upp huden lite oavsett. Du kan också ha akne etc. Och mycket av det där kan vara sjukdomar och så vidare. Och har du mycket problem mot något håll, då rekommenderar jag verkligen att gå till en hudläkare eller en hudterapeut som verkligen, verkligen vet vad de pratar om. Det är inte speciellt dyrt att gå dit och få råd om din hud. Kanske få en ansiktsbehandling för att komma lite igång, eller vad man säger. Ta emot liksom all information du kan få. Du behöver inte köpa alla produkter personen liksom vill att du ska köpa, utan det handlar om att suga i sig så mycket kunskap som du bara går ifrån ett sånt möte. Någon som verkligen kan analysera din hud och titta på din hud och så vidare för att få riktigt bra tips. Så det är det första där lite om vad det finns för hudtyper. Jag tänkte dra ner det här med hudvård till 5 steg. Och stegen är egentligen väldigt, väldigt enkla. Jag kommer först nu spalta upp dem och sen går vi helt enkelt igenom dem. Och de olika stegen är 1. Rengöring. Att få bort smuts, smink, andra rester och allt så vidare. Det behöver bort från ansiktet och det gör du helt enkelt med en rengöring. Steg nummer 2 är exfoliering och det är helt enkelt för att skruva bort döda hudceller och andra saker som ligger uppe på din hud för att det gör att den inte är mottaglig eller tacksam till både smink som kan sitta fult eller helt enkelt då för krämer och sånt för att det ska kunna sjunka ner i huden. En del människor som är torra till exempel då kan inte plocka upp fukten i huden för att det ligger massa död hud i vägen. Det ska vi prata om mer snart. Sedan så handlar det om ansiktsvatten, toner, kalla det vad du vill. Helt enkelt att återställa balansen i huden innan du slappar på lite krämer.
Sedan ska du såklart återfukta, och denna återfuktning kan ske många olika sätt. Det är krämer, det kan vara oljor, det kan vara serum, det kan vara så. Vi ska framförallt prata om krämer idag. Dagkräm, nattkräm och så vidare. Och sista och enligt mig det absolut viktigaste steget är SPF. Och det är helt enkelt solskyddsfaktor för att skydda huden för kommande angrepp. Om du gör alla dessa andra steg och ändå inte skyddar huden, då gör du det nästan i onödan. Det viktigaste vi kan göra mot vår hud är att skydda den och återfukta den så att det inte blir mer skador på den än vad vi behöver. Men vi ska såklart bryta ner det här och börjar med rengöring. Hej hej, redigerande Margareta här igen. Jag vill bara säga det att jag har länkat massa produkter nere i min beskrivningsbox med produkter som passar alla hudtyper. Alltså jag har kategoriserat ner dem. Jag pratar inte specifika produkter speciellt mycket i den här videon, men jag har ändå länkat en del för att ni brukar fråga lite. Så jag har länkat några som jag tror kommer funka jättebra, och jag har också frågat mina vänner som är till exempel oljiga om riktigt bra produkter. Så jag hoppas att det hjälper någon, och det är alltid reklamlänkar så att ni vet det. Det första vi ska prata om är rengöring. Det finns massor utav olika rengöringar på marknaden. Det finns skum, det finns tvåler, det finns geler, det finns oljerengöringar, det finns mjölkrengöringar, det finns massor utav rengöringar. Mitt bästa tips är att du helt enkelt får försöka analysera vad din ansikt, eller ditt ansikte och din hudtyp behöver, och sen försöka att tillföra det. Det gäller liksom för alla grejer. Det jag kan rekommendera är att använda en mjölkig eller en väldigt snäll, icke löddrande rengöring för alla hudtyper. Det är helt enkelt för att du vill ta bort det som är dumt för huden, men inte nödvändigtvis ta bort sånt som skyddar huden naturligt, som till exempel då våra naturliga oljor. Mina favoritgrejer är en cream cleanser, alltså en krämig konsistens, eller mjölkig. Det är mina favoriter, och jag brukar också kombinera det med en oljerengöring för att lösa upp till exempel då SPF och eller massor utav smink, eller du vet sådär, lite beroende på vad du har. Och det här pratar jag lite om i morgondagens video där jag gör min egen hudvårdsrutin. Men jag tycker att det är väldigt viktigt att hitta en rengöring som inte torkar ut din hud och som inte stör balansen i huden. Och det finns som sagt massa olika varianter. Man får testa sig lite fram. Är man väldigt väldigt oljig eller så, då rekommenderar jag att du kanske ska använda någonting som löddrar lite eller som är lite hårdare mot ansiktet. Helt enkelt för att du vill bli av med de oljorna så att du inte liksom behöver ha dem kvar på huden, om du förstår. Men det där är väldigt väldigt individuellt, men en cream cleanser som rengör ordentligt är mitt bästa tips, och alltid rengöra två gånger. Det räcker med en enda typ av produkt, du behöver inte ha två olika rengöringar, men att man gör det en gång och sen en gång till. Det är mitt bästa tips när det kommer till rengöring. Sedan ska vi givetvis exfoliera, och exfoliera är väldigt väldigt viktigt för alla hudtyper, men specifikt om man är torr. Och det är helt enkelt så att för att krämer, oljor, serum, vad det nu är, ska kunna sjunka ner i huden, då behöver det inte finnas massa smuts eller döda hudceller etc. uppe på huden, utan det behöver kunna vara en fin yta så att det kan sjunka ner i huden. Om det inte kan sjunka ner, då kan du inte heller göra någonting. Och det är också väldigt viktigt om man vill att basen ska vara, alltså smink pratar jag nu, om sminkbasen ska vara vad ska man säga, len, smooth, inte krackelera någonstans, inte lägga sig i sån här torr liksom fläckar och sådär, så är det väldigt viktigt att exfoliera bort den döda huden som ligger uppe på huden, som inte gör någon nytta liksom. Jag vill också säga att det är väldigt väldigt viktigt att ni inte överexfolierar, och det gäller en mekanisk skrubb, alltså en skrubb som har korn i sig som liksom flyttar huden. Inte använda det för ofta, var väldigt snäll mot huden, lär känna er hud när ni tycker att det behövs. Jag pratar lite i morgondagens video om det här med en Foreo till exempel, som har lite exfoliering i sig, om olika syror etc. som exfolierar huden. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att hålla koll på vilka produkter är det egentligen som exfolierar. Och det är väldigt många produkter. Så överexfoliera inte, men alltid minst en gång i veckan, inga undantag. Jag rekommenderar att börja en gång i veckan, och sen så kommer ni märka så stor skillnad på det, att ni helt enkelt kan avgöra själva när det är dags att lägga till en till. Men jag brukar säga en till två gånger i veckan. Det tycker jag räcker för de allra flesta personerna. Det tredje steget som jag tycker att alla personer borde göra är att använda ett ansiktsvatten som också är
kallad toner. Ett ansiktsvatten eller toners huvudsakliga liksom syfte är att återställa pH-balansen. När du har tvättat ansiktet med vatten och andra grejer eller rengöring och sådär, så har man liksom ruckat lite på den naturliga balansen i huden, och då behöver man något som återställer det. Det finns väldigt väldigt mycket bra ansiktsvatten som är väldigt väldigt billiga. Det behöver inte vara superdyrt. Nu för tiden går också att hitta ansiktsvatten som gör massa saker. De återfuktar, de exfolierar, de gör det och de gör det, och de bleker akneärr och så. Men det huvudsakliga syftet är helt enkelt för att återställa pH-balansen. Och det tycker jag att alla borde göra. Det gör också att när nästa steg sen, när du börjar smörja in ansiktet, så kommer det sjunka längre ner i huden, för att du helt enkelt har förberett huden så bra du kan. Det finns som sagt väldigt många bra. Här är det viktigt, tycker jag, precis som alla andra produkter egentligen, men se till att det inte är någon alkohol i ditt ansiktsvatten. Det är mitt bästa tips. Den vanligaste alkoholen som är alkoholdenat. Det finns massa olika alkoholer, och är de väldigt väldigt långt ner på ingrediensgrejen, då kan du komma undan med det. Men ofta på ansiktsvatten så kan det vara andra eller tredje. Det kan vara typ så här vattenglycerin alkohol. Släng ut den, den vill du inte använda. Se till att inte använda någonting med för mycket alkohol. En del kan ha jättelite alkohol i för att typ så här balansera produkten eller få produkten att sjunka in snabbare och så. Och det kan vara okej, det beror på hur känslig du är. Men försök att undvika alkohol på det här steget, för jag vet att det finns väldigt mycket toners som helt enkelt inte alltid är så bra. Hänger ni med? Sedan är det nästa steg, och det är återfukta. Och återfukta kan du göra på 10 miljoner miljarder miljoner sätt. Du kan seruma, du kan olja, du kan dagkräm och allting. Det viktigaste steget här, och det som vi ska prata om idag, som alla personer behöver göra efter att man har rengjort ansiktet, är helt enkelt en dagkräm. Dagkräm finns i alla möjliga olika varianter som gör massa olika saker. Det finns sådana som är nermattande och återfuktande och uppiggande och glow, alltså som ger glow liksom och sådär. Mitt bästa tips är att hitta någonting som återfuktar ordentligt, som inte har någon alkohol och som sjunker in relativt fort. För att ofta kanske man inte har bråttom, man har lite bråttom på morgonen och sådär. Precis som jag skrev i början av den här videon, så har jag länkat lite olika tips här nere. Allting är inte jättebilligt, men jag har försökt att hitta bra alternativ om man vill börja. Jag har också försökt att hitta rekommendationer till alla de olika hudtyperna. Glöm inte bort att alla länkar är för övrigt reklamlänkar, så att jag tjänar lite pengar. Det kostar inte er någonting när ni använder de länkarna. Men här är det väldigt viktigt att hitta en dagkräm som passar en själv. En del dagkrämer är för oljiga, för de som är oljiga. En del är inte tillräckligt återfuktande för den som är torr etc. Men jag tycker att det här är det viktigaste steget, tycker jag, i hela rutinen. Eller ja, nej, nästa steg är det allra viktigaste, och det har jag redan pratat lite om. Men det är väldigt väldigt viktigt att återfukta huden, så missa inte det alltså. Jag kan gå in på det här med återfuktande grejer lite mer i framtiden, om ni vill se typ en del 2 på det här, om man vill utveckla sin hudvårdsrutin lite. Men det finns som sagt både serum och oljor och sådär som är väldigt väldigt bra. I morgondagens video, som sagt, som är min hudvårdsrutin, så ser ni att jag har ganska många fler steg än bara en kräm. Men som sagt, vill man börja någonstans, 5 steg, då är en dagkräm det ni letar efter. Och det viktigaste steget, som jag verkligen tycker att det finns inte en människa, barn, pensionär, medelålders, you name it, tonåring, som kan skippa detta, och det är helt enkelt SPF. Det här steget går inte att strunta i. Det är så viktigt att använda SPF. Ju mer du skyddar din hud, desto bättre kommer din hud att må. Men det är väldigt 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 viktigt att ni ser till att verkligen få bort SPF:en på kvällen sen. För att SPF är ganska tjockt, det ligger på huden och kan klogga igen dina porer, som gör att du kan få akne och finnar och så. Så att se till att alltid dubbelrengöra för att verkligen få bort all SPF på kvällen. Men att skydda huden är väldigt väldigt viktigt. Och jag använder 2 olika typer av SPF. Jag har inte pratat så mycket produkter i den här videon, som sagt, det finns länkade en massa grejer i min beskrivningsbox. Men jag vill verkligen säga det, att det här är någonting som jag har testat i alltså flera år. Det är väldigt väldigt viktigt, och jag har hittat 2 stycken SPF i 2 olika prisklasser som jag tycker funkar extremt bra. Och det är de här 2, den ena är Bamses solkräm 50 från CCS och Shiseidos Urban Environment UV Protection Cream Plus SPF 50. Båda är SPF 50, och anledningen till att jag har SPF 50 är för att jag, som sagt, använder syror, och min hud är alltså lite mer
utlämnad än andra hudtyper. 30 kan räcka, ni får testa er fram lite själva, men det här är det jag rekommenderar. Ni kan inte hoppa över detta steg. Bamsen kostar typ strax över 100 lappen, kostar inte alls mycket. Shiseido är desto dyrare men väldigt väldigt dryg, båda är väldigt väldigt dryga. Om vi säger så här, Shiseidon är svinfin under smink, den sjunker in väldigt väldigt fort och den är väldigt väldigt lätt. Är du väldigt väldigt oljig eller har väldigt mycket akne eller har en tendens att lätt bryta ut, då rekommenderar jag er Shiseidon alla dagar i veckan. Är du däremot torr eller inte har problem med några av de andra grejerna som vi pratar om, då räcker Bamse gott och väl. Skillnaden är att Bamse är lite lite tjockare och tar lite längre tid att sjunka in, men båda sitter fint under smink. Som sagt, man får vänta några minuter till med den här innan man kan sminka sig. Shiseido går ganska omedelbart liksom. Det här är sista steget i min hudvårdsrutin alltid. Det spelar ingen roll om du använder oljor eller någonting annat. SPF:en är alltid sist innan smink då, om du då sminkar dig. Så det här är mitt bästa tips, de här två. Och jag ville verkligen visa er de här produkterna in the flash liksom, flash heter det kanske. Och så himla bra produkter, och det här borde båda, alltså alla köpa. Jag länkar båda givetvis här nere, och är det någonting som jag tycker att ni verkligen borde kolla in på, så är det det här. Men det är alltså de fem stegen som jag tycker att alla borde hålla på med. Det är alltså rengöring, exfoliering, ansiktsvatten eller toner, återfukta och skydda, alltså SPF. Och det här är enligt mig inga undantag. Det här tycker jag att alla huder mår bäst av. Det är också det här jag använder när jag till exempel har en kund. Det spelar ingen roll vad de tenderar att bruka använda, utan jag kör helt enkelt hela den här rutinen på dem jämt. SPF kan jag hoppa över en gång om det är till exempel bröllop och så, för att SPF kan ha en tendens att vad ska man säga, synas på bilder ju, men det är väldigt sällan. Men du vet, väldigt special occasion så kan jag hoppa SPF för en enda liten dag, men alltid annars. Det här är alltså de fem stegen som jag tycker att alla människor ska använda. Men jag har tre stycken små tips, saker som jag berättar väldigt ofta för er när vi pratar om hudvård, och sånt som väldigt många människor frågar om, så jag tänkte helt enkelt att ta upp det. Det första är, håll dig borta från syror. Jag har pratat om det här lite tidigare. Syror är ingenting man håller på med hur som helst. Se till att du vet vad du håller på med när man syrar. Syror kan vara fantastiskt, men för det första, alla hudtyper behöver inte ens syror. Har du en normal hudtyp så finns det väldigt sällan saker du behöver korrigera med syror. Vet du inte heller vad du gör, så kan du skada din hud jättemycket mer än vad du drar nytta ut av syrorna. Och om du till exempel använder AHA eller BHA eller retinol och inte använder solskydd, då skadar du huden mer än om du bara låter bli syrorna. Så mitt största rekommendation är verkligen att hålla er borta ifrån syror alltså. Ett jättebra tips när det kommer till det här med att hudvård kan vara lite rörigt. Kanske använder man två serum, kanske använder man ett serum, en olja och en dagkräm eller nattkräm eller återfuktande mask. Mitt bästa tips är att applicera saker på ansiktet efter konsistens. Det tunnaste först till det tjockaste. Och då brukar jag säga att olja till exempel då är ju sist, för att det brukar vara lite tjockare liksom. Så gå helt enkelt efter konsistens. Det mest lättrinnande först liksom till tjocklek. Det kan vara lite svårt att avgöra ibland, men det är en bra tumregel att gå efter. Det sista som jag vill rekommendera helt enkelt är, less is more. Det är mycket mer effektivt att använda 5 steg 7 dagar i veckan än att använda 15 steg 3 dagar i veckan. Helt enkelt, att ha en alldeles för stor hudvårdsrutin som du aldrig orkar göra, eller typ så här, jag slappar på lite då och då. Nej. Utan gör så många steg som du orkar. Håll din hudvårdsrutin liten och kompakt med produkter som du tycker om, och sen tar du in andra produkter när du känner att din hud behöver det, till som en ansiktsmask eller liknande. Gör inte mer än vad du känner att du hinner och orkar, för det är viktigare att hinna rengöra och återfukta än att slappa på 15 steg 2 gånger i veckan, om ni förstår vad jag menar. Så jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att det är hudvårdsvecka, det kommer massa roligt framöver. Jag är supertaggad på att prata med hudvård med er, och det hoppas jag att ni också är. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en fantastisk dag, och sen ses vi igen i min nästa video. Hej då!